I den här genomgången ska vi göra uppgiften beräkna exakt och utan räknare. En linje går genom punkterna. Då skriver vi ner punkterna minus 2, 2 och 4, 0. Och vi ska ange lutningen. Och lutningen, det finns i formelbladet. Hur vi räknar ut lutningen med hjälp av två stycken punkter. Vi har räta linjens ekvation här och sen den ska vi utnyttja nu. K är lika med y2 minus y1 dividerat med x2 minus x1. Och då så brukar jag skriva under x1, y1, det är punkt 1. Och x kommer före y i alfabetet så x1, y1. Sen kommer punkt 2, det vill säga x2, y2. Sätt in k är lika med y2, det är 0, minus y1 som är en 2. Och sen så x2, det är 4, minus minus 2. För jag har två minustecken och bredvid varann och då blir det plus. I täljaren får jag minus 2 dividerat med 4 plus 2 som är 6. Det här kan jag förkorta lite. Jag kan dividera med en 2 i täljaren och nämnaren. Och få att k är lika med en, minus en tredjedel. Det vill säga den här linjen, den kommer ju att ha lutningen att den avtar därav negativt. Att den kommer gå neråt.